Varmt välkomna till Islamic Relief Sveriges samtal om trygghet på ungas villkor. Islamic Relief är en humanitär biståndsorganisation som arbetar globalt i över 30 länder. Frågan om trygghet är alltid återkommande, och inte minst vid valår. Men vilka syns i debatten? I Järva, ett förortsområde i nordvästra Stockholm, så problematiseras allt för ofta ungdomar i grupp som ett hot mot tryggheten. Idag har vi skapat ett safe space för unga Järvabor att tala fritt om trygghet på sina egna villkor. Hur kan beslutsfattare ta vara på ungas perspektiv och vad är det egentligen som behövs? Med mig så har jag Ragia Abdullahi och Zakaria Hirsi. Och det är en stor ära att få ha med mig så stora namn, verkligen. Tack för att ni vill medverka. Ragia och Zakaria, vill ni berätta om er själva? Jag heter Ragia Abdullahi. Är 25 och har jobbat i Järva ett tag nu. Egentligen född och uppvuxen i Umeå, så mitt Järva perspektiv eller så att säga är mycket som en att jag ser utifrån. Alltså, eftersom jag inte uppväxt där så kan jag se stora skillnaden typ mellan Järva och andra områden. Tack så mycket. Zakaria. Hej, mitt namn är Zakaria. Jag bor nu i Malmö, men jag är uppvuxen i Tensta. Flyttade till Malmö i oktober. Detta är 2020. Vad jag arbetar med i fritiden är ett nätverk eller en arbetsgrupp just nu som heter Kollektiv Sorg. Började upp som en kampanj som upplyser om gatuvåldet i Sverige. Och just nu så håller vi arbeta förarbete inför valåret 2022. Där vi ska försöka skapa opinioner och sen väcka en debatt. Men det är lite kort om mig. Jag ser fram emot samtalet idag. För Järva är någonting som ligger mig nära hjärtat. Och trygghetsfrågor är någonting som är alltid relevant. Speciellt alltså vart vi är idag. Med pandemin, med våldet i förorterna och frågor gällande fritidsgården och allt annat. Tack så jättemycket. Jag tänkte att vi hoppar direkt in i frågan. Jag tänker att den mest grundläggande frågan i det här samtalet, när vi ändå pratar om trygghet, det är vad är trygghet för er? När känner ni er som tryggast? Jag tänker att trygghet är när man, eller när jag personligen kan inte behöva kolla mig på axeln till exempel. När jag är ute på dagtid och när jag är ute på vissa platser och jag inte behöver känna mig rädd. Men sen också när jag är i platser där jag känner mig som en del av folket. Alltså, jag tänker att jag är både kvinna, svart, muslim, så det finns lite extra saker som dubbla saker som gör mig otrygg, som många andra inte känner behöver känna sig otrygga över. Men för mig är trygghet bara att man inte behöver tänka, alltså behöva tänka en gång till på vad man säger, vad man gör, vart man rör på sig, vilka platser man väljer att vara på. Att man bara kan leva fritt typ, utan att behöva vara orolig. Du säger dagtid. Känner du dig begränsad till det? Tyvärr, ja, eller alltså, inte begränsad på det sättet att jag kanske inte, alltså att det påverkar mitt liv på jättemycket så. Men det är ju en större risk när man är ute på kvällstid. Och det är också, har mycket att göra med att jag är kvinna. Att jag känner mig osäker när jag går i vissa offentliga platser och det är mycket män runt. Men sen också att om det är platser där det är vita män så kanske jag känner mig extra otrygg för att jag också är svart och har slöja. Och dagtid känns som att automatiskt bara för att det är lite ljusare att det känns att man känner sig lite utsatt på det sättet. Tack så jättemycket. Zakaria, vilket perspektiv? Du sätter lite på ett annorlunda perspektiv som man. Vad innebär trygghet för dig?
Som Rahia var inne på så är trygghet också en upplevelse eller känsla. Och det kan ju skilja sig vart man är någonstans. I mitt fall så är jag en man. Så jag känner inte igen mig i hur Rahia upplever. Men jag kan känna in mig typ som en ortengrabb till exempel. Så här, när jag till exempel går under natten och jag ser en polisbil åka förbi. För mig så är det en otrygghet genom att tänka, den här polisen kommer säkert stoppa mig på grund av vem jag är eller hur jag ser ut. Och jag förkläder. Och i det fallet så upplever jag en otrygghet. Det kan vara i andra fall där jag är i ett sammanhang som är predominant så här, white people. Och det kan det bli så att jag blir försvarsadvokaten till allt som gäller förorten. På grund av att de har fördomar, tankar och jag måste alltid vara på vakt exempelvis. Och det skapar en otrygghet. Så för mig, en trygghet för mig, det är en känsla, en upplevelse där jag känner att jag blir sett, förstådd. Och att jag inte blir dömd på grund av vem jag är eller hur jag ser ut. Och att jag inte behöver då stå till svars för andra frågor som inte berör mig. Så det kan, ja, för mig det är trygghet. Men där jag känner mig trygg specifikt i typ det här rummet som vi är just nu. Alltså även om det är digitalt. Men jag känner till er, jag vet vilka värderingar ni står för, jag vet vad ni har arbetat med. För mig det där är en trygghet för att jag vet vad, alltså att jag känner att jag kan prata ut här. Jämfört med andra rum, det kanske skulle vara så här, ja, men man talar över en. Man ser att ens erfarenheter kanske inte är lika värda på grund av den andra personen sitter på en position där den känner att vet du, jag har mer makt än vad du har. Så just i de frågorna kan jag känna mig väldigt otrygg i. Men i det här fallet trygghet är där jag känner mig, där ser mig. Själv med andra personer, rasifierade personer och så vidare. Tack så jättemycket. Ja, ni har varit inne på det, ni har touchat ämnet lite, men vilka situationer väcker otrygghet hos er? Jag tänker situationer där jag känner mig otrygg. Det kan vara till exempel när jag vet att jag talar ut omkring eller arbetar fritid med kollektiv sorg. Vi pratar mycket om gatuvåldet och hur det ser ut i Sverige. I det fallet där jag känner otrygghet runt den frågan. Till exempel att det inte finns så mycket traumabehandling. Och alltså psykisk hjälp jämfört med så här, alla som bearbetar en sorg. Exempelvis i mitt fall det är att när jag känner upplevelser av otrygghet. Det är att jag inte har bearbetat min trauma i förorten. Kan man säga. Jag minns att det var nyår. Och då hörde jag förverkerier. För mig var det bara en traumaupplevelse. Ja, men det är, alltså det väcker en viss känsla, en obehag. Och det beror ju på att ja, men jag är inte ensam i den frågan 100%. Att jag upplever en viss otrygghet i en situation som sker mycket i förorten här i Järva. Där det är många skjutningar har skett. Det är många som har fallit offer till gatuvåldet. Och att vi inte har fått någon typ av sorgbehandling. Jag läste ett inlägg på Facebook häromdagen sedan där det var... Det var en Mosa Medina studenter som löp en text där han sa att det är som hela Järva i en kollektiv trauma just nu. Tack så jättemycket. Kollektiv trauma, kollektiv sorg. Det är fint formulerat att det behovet finns. Du ramar in det väldigt bra. Ragev, vilka återkommande situationer i din vardag ser du där känslan av otrygghet kommer? Förutom just det ämnet som var på tapeten ganska mycket som handlar om att kvinnor känner sig osäkra på kvällen eller att man liksom går hem ensam. Förutom just den frågan så tycker jag otrygghet för mig handlar mycket om när jag inte kan vara mig själv i ett rum. Alltså att jag kan inte vara, jag kommer in i ett rum och jag måste vara... som säkert jag också sa, så här, spokesperson för alla förortsfrågor eller alla muslimska frågor eller allt som har med sakhet att göra. Eller, att man inte kan få vara alla andra delar av min personlighet också. Så här, det är inte en, jag är inte bara en walking aktivist typ för just de frågorna. Otrygghet handlar också mycket om att det stannar bara vid det man kan se fysiskt. Alltså att man bara ser hur jag ser ut och hur jag klär mig. Och så stannar allt annat där. Det är ingen som bryr sig om att veta mer om mig eller
Eller att folk antar att de vet allt om mig redan. För att jag är på min slöja eller för att jag är svart eller vad det nu kan vara. Jättefint formulerat. Vilka åtgärder kan ni se för en ökad trygghet? För att ni ska känna av känslan av det. För mig så tänker jag att åtgärderna som behövs är att man sätter ord på vad är det som är otrygghet för folk som bor i Järvaområdet. Och att vi har det på papper och skrift från personer från området. Och det kan i sin tur leda till att vi får konkreta åtgärder därifrån. Jag tänkte på, det är i den frågan så fanns en trygghetsundersökning som en Folkets Husby gjorde tillsammans med kriminolog. Och jag tror det var psykolog också, där med en undersökning med 700 ungdomar. Från Järvaområdet där man ställde de frågor om så här trygghet och otrygghet. Och sen då, där så fick man mycket svar på vad ungdomarna här i Järva känner för otrygghet gentemot polisen. Alltså diskrimineringsfrågor, gentemot stadsdelen och så vidare. Och sådana där åtgärder är jättebra att ha för att då kan man få ord på saker och ting. Och sen kan man använda de här studierna till att skapa exempelvis en, jag vet inte Husby exempelvis nu. Så bygger de en husbyrå och det är en lokal inflytande från området där man skapar en, alltså bygger en ungdomar, alltså en ungdomsgrupp som har dialog med folket från Husby och så samtidigt skapar en dialog vidare till stadsdelen. Och sådana där åtgärder är jätteviktigt för det behöver finnas en brygga mellan folket till beslutsfattare. Och i det så skapas också en trygghet. Så trygghet för mig för att få till åtgärder i Järvaområdet så behövs det ett samspel bland beslutsfattare och personer som bor i området. Och beslutsfattare behöver öppna dörren för att man ska kunna komma in och ta och vara mer involverad i olika beslutsfattande processer. Okej, så ökad tillgänglighet bland annat. Att man vill se det. Så att unga kan vara med och påverka beslutsfattare. Jättestort. Ragia, vill du lägga till någonting? Hur upplever du utifrån ditt perspektiv? Jag tror problemet är att vi har en ganska universell bild av vad trygghet är och vad otrygghet är. Men att det är så olika beroende på vem det är eller i vilket område det är. Som Sikrien sa till exempel att för honom är otrygghet när han ser en polisbil för att han är rädd att han kommer bli rasprofilerad. Medan för en annan grupp eller ett annat område så är polisen själva tryggheten. Och att man har utgått ifrån de åtgärderna. Folk är för Järva känner sig otrygga, då ska vi ha fler poliser, vi ska bygga polishus, vi ska ha fler ordningsvakter. Men har det egentligen skapat trygghet när de ofta är personerna som gör folket otrygga också? Så jag tror att det måste komma, som Sikri också nämnde, att det måste komma lokalt. Att personerna lokalt får äga den frågan och att de får avgöra själva vad de tycker är tryggt. Det kanske inte är trygghet för dem att ha 200 ordningsvakter i centrum eller kameror eller fler poliser, att det inte är det som kommer lösa tryggheten. Tryggheten kanske är att deras barn har någonstans att vara efter skolan, att det finns fler fritidsgårdar, att det finns ungdomsgårdar, att det finns fler fotbollslag eller vad det kan vara, att det finns aktivitet. Att det på något sätt skapar tryggheten. Att det kan finnas vissa platser till exempel som är jättemörka, att det behövs så här lyktor under nätterna. Att man kan gå fram och tillbaka där. Jag tror att det måste komma lokalt. Det är jättesvårt för personer utifrån. Eller att man får bestämma det nationellt. Typ, vad som är trygghet för olika platser. Jag vet att för några år sedan så var det några tjejer i en förort i Göteborg som startade ett taklykteprojekt. Att det fanns vissa områden som var jättemörka. Och att många tjejer känns jätteotrygga med att promenera den platsen.
Så när de skulle hem så var de tvungna att gå en jättelång omväg. Och de till slut fick de kunde påverka beslutsfattarna och det började bli mycket ljusare. Vilket gjorde att allmänt, hela området kändes mycket mer tryggare. För nu fanns det inga platser som var så här, där får du inte gå, där får du inte vara. Jag tror bara att det är viktigt att det är personerna själva som äger den frågan. Tack så jättemycket för det svaret. Jag tycker ni båda är inne på så intressanta ämnen. Jag tänker framförallt omkring valår så problematiserar man oftast ungdomar i grupp som en faktor som bidrar till frågan om otrygghet och mycket i våra områden i Järva. Och ni rör er och har kopplingar mycket i Järva också och är ungdomar i Järva. Det finns en stor grupp som tänker att en högre närvaro av väktare och poliser, framförallt kan jag tänka mig den äldre målgruppen, att det skapar en viss trygghet. Men sen så finns det många yngre, framförallt bland många av våra grabbar ute i förorterna, som känner att den känslan direkt skapar någon form av otrygghet. Hur känner ni er i Järva? Känner ni er trygga i Järva? Jag kan känna mig otrygg i Järva när beslut tas utifrån, alltså tas från personer som är beslutsfattare utan att prata med folk från området. Och för mig är det där otryggheten i det. Jag känner mig otrygg gällande frågor som påverkar mitt område. Jag känner mig otrygg när jag ser allt för mycket poliser och väktare. När jag vet att de pengarna kunde lika gärna gått till lokala föreningar här i området som har en direkt koppling till ungdomarna som kanske kan skapa direkta, alltså förebyggande effekter. När man talar mycket om trygghet bland politiker och så vidare så känns det som att man försöker alltså sopa undan problemet runt mattan och tänka, men vet du vad, om vi tar fram mycket poliser och ordningsvakter så då, alltså, lägger vi på en ridå, eller alltså, vi gömmer det som det underliggande problemet. Så för mig det där skapar också en otrygghet när man inte vill ta tag i vissa frågor, när man vet att det är de frågorna som är, det, alltså, det är mellan liv och död för många kan man säga. Det tänker jag som, det är det mest otrygga, att besluta oss ovanför våra huvud. Sen finns det massa studier som bygger mycket på så här förebyggande, att det är så att ifall vi arbetar så blir det mindre grupperingar, mindre sätt att alltså andra att skapa destruktiva vanor etc. Och att staden kommer, det kommer kosta mindre. Det finns en studie från Länsstyrelsen där de gjorde 2019-2020 tror jag det var, det kom i 2021. Där man sa att när man arbetar förebyggande, exempelvis i Botkyrka, så har det minskat kostnader på kommunen 200 miljoner. Så det betyder så här, att när man arbetar förebyggande så finns det direkt så här kostnads... Alltså man ska inte se, när man delar ut pengar till föreningar, ska man inte se det som en kostnad, mer som en investering. Tack så jättemycket. Okej, vill du tillägga? Alltså jag tänker... Jag känner mig jättetrygg så, i Järva. Jag tycker inte man kan förneka att det inte finns en viss problematik. Det finns problem så. Att man inte kan förneka det. Men jag tror att själva de som skriker polis eller fler poliser eller fler ungdomsvakter eller kameror tänker väldigt kortsiktigt. Så jag känner mig otrygg när jag står i centrum för att det står massa grabbar. Och jag vill känna mig trygg i centrum så. Men att man tänker inte långsiktigt. Om jag själv tänker på när jag var i den åldern så ingen ville vara hemma. Alltså man var ute, man vill chilla, man vill hänga med sina vänner. Och om man inte kan ta hem sina vänner för att man har småsyskon eller vad det nu kan vara. Och det finns ingenstans för mig att vara. Det finns inga fritidsgårdar, det finns inga ungdomsgårdar. Det är dyrt att hänga i kista. Galleria, det betyder att du måste lägga pengar. Så finns det inte så mycket annars. Det finns inte så många andra platser du kan hänga på. Alltså du måste stå ute. Och att jag tror det är viktigt att skilja på de som riktigt är problemen och de som bara är grabbar som bara står och hänger. Att man har automatiskt stämplat folk att säga okej,
Och han är en sån kille typ, för att han, han står i centrum. Så, men vart annars ska han stå? Han vill hänga med sina vänner. Vad är det han ska... Ni har stängt fritidsgårdarna, vad ska vi göra? Tack så jättemycket. Men ni har varit inne på det lite kring dialog och beslutsfattning. Känner ni att ni är inkluderade i den befintliga process av samtalsdialoger och medborgarinflytande som berör Järvaområdet? Nej, jag tycker att det är väldigt jättesvårt att påverka i Järva. Jag har jobbat nationellt med att hjälpa ungdomar att kunna påverka politiken över hela Sverige. Det finns allmänt en ganska motvilja av politiker överlag skulle jag säga, att vilja jobba så lokalt som möjligt och jobba med ungdomar. Men där har det varit lite mer att de har inte riktigt vetat hur de ska få tag på ungdomar. Medan i Järva känner jag att det finns en direkt motvilja. De vill verkligen inte ha lokalt engagemang. Det är kul att folk får starta föreningar, det är jättetrevligt. Ungdomar kan söka 10 000 kronor för ett kulturprojekt, men det får inte ha någonting med politik att göra. Man får göra små saker som man kanske ändå är bra för ungdomar, så, men det är inte direkt, du får inte direkt ta beslut. Du får inte träffa beslutsfattarna, du får inte träffa dem som, om det bara var fjärde år så kommer de till centrum och visar upp sig. Men under de 4 åren så är det ingen som vet vart sitter de. Vart är de, vad gör de? Så jag tycker att det finns en ganska direkt motstånd mot lokalinvånarna får ta beslut om deras egna liv. Känner du dig inkluderad? Jag instämmer med allt Rabia nämnde. Jag känner att idag gällande beslut i ens område, ifall man känner sig inkluderad, jag känner att det är för lite av det. Och att i sig känner jag att när samhället alltid utvecklas så känner jag att medborgardialoger och allt annat liknande, alltså samspelet mellan befolkningen och politiker har typ bara fastnat i tidsåldern. Det finns ju flera sätt man kan skapa en inkludering på, men det känns som att det bara fastnat med att man har bara nämndmöten, man kanske träffas där av några politiker och sen att man skickar ett medborgarförslag, att vissa grejer känns som att vi kan utvecklas, vi kan få in flera sätt att medborgare kan vara aktiva och skapa inkludering. Men det känns som Rakhia nämnde, det är kortsiktiga projekt som dras igång och att medborgarna blir inte inkluderade. Och i Järva så är det, som jag känner också, att det är motarbetning. Det finns mycket, till exempel, vi som också aktiva i Järva, vi känner också till fritidsgården Reaktor, att den förflyttades. Sen efter så kom det hela det här spelet från politikerna, att de ville typ bara klistra och plåstra om. Att nu så ska vi ändra på personal och allt etc. Och nu ska vi skapa framtidens hus, eller vad man kallar det. Och i det blir det att man bara plåstrar om. Kan ni komma på någon aktör som har lyckats med inkluderingen då? Där man faktiskt har tagit in folk, sett till att Järvas egentliga medborgare, liksom faktiska Järvabor, är med och påverkar beslut? Jag tycker spontant så tänker jag Rinkeby Folkets Hus och Folkets Husby. Jag tycker de har lyckats jättebra med att få lokal förankring. Bara allmänt att bli ett hus som folket i området vänder sig till. Men där ganska tydligt så ser vi att man inte ska förlänga, stadsdelen ska inte förlänga IUP. De vill inte så deras pengar dras in. Zakaria, kommer du på någon aktör som har lyckats med det här arbetet? Jag instämmer med Rakhia att både Folkets Hus och Rinkeby Folkets Hus har arbetat mycket med att skapa en lokal förankring, skapa dialoger, och i det i sig är konkret aktör som skapar ett förtroende från området. Och massa andra aktörer känns som jag sa tidigare, att det känns inte tryggt och det skapas en otrygghet. De är ett konkret exempel. Och sen nu så byggs ju det Husbyrådet som kommer ta
i SAS igång. Och sen finns ju andra råd som man kan också jämföra med. Det finns ju Fittiga rådet med ungdomar också. Det finns också rörelser med Changes Hub i Botkyrka. Där de till exempel har blivit en aktiv aktör i deras område genom att skapa dialoger, skapa ett hus där många kan vara aktiva och sen bara, ja men det blir en väg in till samhället med via alltså kultur kan man säga. Ja, sort, ja, så det skulle jag nu nämna. Men, ja, men direkt i Järvaområdet så är det en folkethus på Rinkeby folkethus som är de som inkluderar i dagsläget. Jag tänker att ni båda sitter på connections till andra städer. Zakaria, du pluggar just nu i Malmö och Raria, du har ju ändå en koppling till Umeå. Jag tänker, hur ser det ut där om man jämför med Järva när det kommer till trygghet? Ser ni några skillnader? Det finns en direkt skillnad som jag kan nämna. Det är att vilka som sitter i nämnden eller vilka som är, alltså, hur ska man säga, de som tar beslut, kan man, alltså majoriteten. Jag glömde vad ordet kallas, men till exempel här i Rinkeby-Kista, då är det de blåa som är typ som sitter i nämnden. Och sen i Malmö exempelvis så har de ju Socialdemokraterna som styr. Och i sig visar ju så här, ja, men att det finns en politisk skillnad på hur man till exempel fördelar pengarna och vad man satsar på. Och sen om man går djupare in i det så finns ju satsningar som både Malmö stad har, som inte Rinkeby-Kista eller Stockholm har. Så skillnaden kan vara till exempel, det finns den här stoppa skjut exempel som ett program som Malmö stad har tillsammans med polisen och andra aktörer där man ska försöka motarbeta våldet. Det finns viss del kritik där borta, men det är någonting som skiljer sig åt från Rinkeby-Kista. Sen finns det ju en direkt skillnad gentemot så här, föreningar. Till exempel att föreningar får ännu mer stöd där borta. De lyfts upp på ett annat sätt. I Rosengård exempelvis så är det så att butikerna som finns vid en bazar, tror jag de kallar det. Men är så att butikerna som ägs där borta är folk från området. Och att i det också blir det så att de kan också betala via hyran. Det finns ett visst kontrakt som finns där borta för att stärka näringslivet i området. Så det också skiljer sig åt jämfört med här i Stockholm. Men organiseringsmässigt så är Husby den främsta, skulle jag säga, jämfört med andra städer eller områden där man organiserar sig. Men skillnaden finns i politiska beslut. Tack så jättemycket. Kan vi få ett Umeå-perspektiv? Grejen är att Umeå är mycket mindre stad. Så det är svårt att jämföra med Stockholm och Malmö. Det finns inga stadsdelar på det sättet. Umeå har politiker som ska representera hela Umeå. Och det finns vissa förorter i Umeå, såklart. Men jag skulle säga att det inte alls är samma problematik där som det är i Stockholm. Men det finns ändå en viss stigmatisering kring det området. Personer som kommer från det området ses som ett problem. Det är som en miniversion av Stockholm typ, på det sättet att många saker där läggs ner, skolorna är inte så bra. Men det finns ändå många lokala krafter från området som har gjort jättebra arbete. Och det finns ett lokalt folkhus som just nu håller på att ändras om typ. Där ungdomarna från området har tagit över. Och de har fått anställningar. De har börjat göra event och föreningar som är jättebra för området. Så. Men jag tänker om vi ska konkretisera för att få ut någonting praktiskt av det här mötet. Om vi ska nämna tre punkter som är viktigast för er personligen för att utveckla känslan av trygghet i Järva. Vilka punkter skulle ni lista då? Jag kan nog testa.
Vad jag brukar säga eller prata runt omkring kollektiv sorg är att innan vi alltså skapar direkt förändringar så bör vi först läka. Och jag känner att den första punkten skulle vara allmän inom mitt arbete i kollektiv sorg att vi får till psykologiskt stöd från näringslivet och kommunen att alltså, det finns alltså, kostnadsfria tillfällen där man kan prata ut gentemot den sorgen som finns i vårt område att vi försöker läka. Och det andra det är att en lokal insyn i beslutsfattande processer. Så exempelvis att exempelvis processen med reaktorn. Den var ju typ kom från ingenstans. Många var jättechockade. Och i det fallet så skulle det konkret åtgärd kunna vara att ta in medborgarna i processen som de kan påverka. Istället för att det kommer en rapport från en grupp som man har beställt för som har noll insyn. Så och sen tredje punkten skulle nog vara en förebyggande arbete och att som Rahia nämnde till exempel det här med ordningsvakter och poliser inte direkt är den lösningen som kanske området känner och tycker. Och om någon politiker skulle lyssna på det här är jag tror tipsen som Rahia också kommer nämna, om ni inte skriver in det här och använder det här, det kommer säkert förlora er plats nästa valår, man vet aldrig. Vi kommer nog organisera oss på det sättet, men det är viktigt, man behöver lyssna till området. Vi är från området, vi arbetar här borta, så det är bara att ta till er, skulle jag säga. Jättefint. Tack så jättemycket. Rahia, vilka tre tips har du med konkreta åtgärder för ett mer tryggt och välmående Järva? Lokal förankring, skulle jag säga. Att man måste känna till det området som man är politiker för eller som man är tjänsteperson för. Jobba långsiktigt. Att de sitter på makten i minst i alla fall 4 år. Och det hinner man göra ganska mycket. Men sen också att det är viktigt från folkets sida att ställa krav på sina politiker. Det är inte vi som måste springa efter dem. Det är inte vi som måste. Det är inte vi som ska ta oss i deras lokaler. Det är inte vi som ska knacka på deras dörrar. Utan de jobbar för vår skull. De har valt att bli politiker. De måste kunna stå upp. De måste kunna uppfylla de kraven vi har. Eller ska inte vi rösta på er igen. Att vi är mycket hårdare mot de personerna som vi ändå röstar in. Om de. Så här, vi kan kräva mötesprotokoll, vi kan kräva att se hur de har röstat. Om vi tycker att de har röstat fel, då tycker jag att vi inte ska rösta på dem nästa val. Att det blir mycket hårdare från vår sida, att vi inte bara accepterar vad som helst. Tack så jättemycket. Zakaria Hesi och Rahia Abdullahi, en stor applåd, verkligen. Tack så jättemycket för era medverkan och tack för alla era kloka ord. Jag hoppas att det här klippet når ut till många beslutsfattare och folk som kan påverka det här. För att se till att era röster tas vara på så att man får se ungas perspektiv och så man skapar en mer välmående stadsdel tillsammans där ungdomar är inkluderade. Självklart. För att det är en av de stadsdelar där vi har väldigt ung befolkning dessutom. Så det är klart, ungdomarnas röst ska höras. Det var allt för oss faktiskt för det här arrangemanget. Och vi tackar så jättemycket för era närvaro. Vill ni följa Islamic Relief Sveriges arbete så är ni välkomna till våra sociala medier och alla våra kanaler där vi alltid håller er uppdaterade. På återseende, tack så jättemycket.